Vi ska ge oss i kast med de här två begreppen, CSS preprocessors och static site generators, och vad det här är. Ni har ju alla läst HTML och CSS-kursen nu. Och i den kursen så har ni fått testa på HTML och CSS. Ni har skapat så kallade statiska webbsidor egentligen. Jag antar att ni har gjort någon form av site på det här projektet med flera sidor, lite menyer och sådana här saker, länka in bilder och det här klassiska man gör. I praktiken när är det väldigt, väldigt, väldigt sällan man jobbar med HTML och CSS på det sättet, att man skapar statiska webbsidor med bara HTML och CSS och de verktygen som ni har gjort där, utan den kursen är snarare bara en introduktion till hur vi, för att kunna jobba med lite andra verktyg så småningom. Till exempel så en statisk sajt, ni har ju säkert insett begränsningarna med en statisk sajt. Ni kan inte ha något dynamiskt uppdatering av nyhetsflöden, ni har ingen användarhantering, ingen inloggning, inga sådana här saker, utan det är bara en statisk, rent statisk presentation, en vy. I den här kursen kommer vi att se hur vi kan lägga på egentligen dynamiskt innehåll ovanpå statiska sajter. Och sen när vi tittar på nästa serverkurs så kommer vi att se hur vi också kan få dynamiskt innehåll genererat ut direkt till de här vyerna. Det kommer ju dock att komma tillfällen då ni vill göra statiska sidor. Säg att ni har kommit på bästa idén, ni har skrivit en applikation som ni vill marknadsföra, ni vill ha en Kickstarter-kampanj för den här applikationen. Ja, då behöver ni någon form av presentationssida för er produkt, eller presentationssida för ett företag som ni gör ett uppdrag åt, eller en presentationssida för ert företag till exempel. Alltså det finns ibland ganska stor anledning till att man vill ha en rent statisk sajt. Och då finns det bra verktyg för att jobba och skapa statiska sajter som ändå gör det ganska lätt att underhålla dem. Jag har förstått i alla fall när jag har lyssnat på det, att ni har jobbat med FTP för att skicka filer till ett webbhotell till exempel. Det går att jobba så, men i praktiken när ni sitter med de verktygen ni kommer sitta med, så kommer det att kännas som ett väldigt, väldigt förlegat sätt att arbeta på. Ni vill snarare kunna jobba med till exempel Git eller GitHub, samma sätt, men även trycka till produktion och sådär istället. Och det är det vi kan börja titta på i den här delen, och det rör egentligen de här static site generators. Jag tror också att ni som har, om vi börjar från början, att ni som har suttit och kodat här nu med CSS, att ni har förhoppningsvis så börjar ni se en skillnad mellan CSS och programmering. Att CSS är ganska fyrkantigt och jobbigt, och man kan inte göra saker som man nästan kan förvänta sig. Varför kan man inte använda variabler i CSS till exempel, bara rakt upp och ner? Och varför måste jag upprepa mig? Mats, han har väl pratat till ledare om att ni inte ska upprepa er kod hela tiden. Och vad gör ni i CSS? Jo, ni sitter och sätter den där färgen, va? 13 gånger, för att den färgen måste ni återanvända. Och så kommer ni på att ni ska ändra färgen. Alltså får ni gå in och köra någon search and replace för att få byta ut färgen. Och så har ni flera CSS-filer, så blir det jättejobbigt och ni får osynk och sådär. Det är sånt som inträffar med CSS. Man tycker man får upprepa de här selektorerna hela tiden. Varför kan man inte ha något arvssystem? Så att jag har ju redan gjort det här en gång. Varför måste jag göra om det? Kan man inte ha funktioner i CSS och så vidare? Och det är egentligen det problemet och de tankarna som CSS preprocessors löser. Nu ska jag säga att en del av de här sakerna jag nämnde här, det är sånt som kommer i CSS-moduler som läggs till standarden hela tiden. Jag tror till och med, nu får ni rätta mig om jag har fel, men jag tror att det finns någon modul i CSS som hanterar just variabler, till exempel att kunna nyttja variabler native i CSS. Stödet dock vågar jag inte svara på att det är jättebra än så länge. Men CSS preprocessors då, de togs fram för att programmerare hade behov av att kunna uttrycka sig på ett mer programmeringslikt sätt när man skrev sin CSS-kod. Och vad det här är egentligen, det är att istället för att skriva ren CSS-kod så skriver ni kod i ett annat språk.
Och sen tolkas den här koden över och översätts till CSS. Så ni behöver alltså inte skriva den rena CSS-koden, utan ni skriver koden i ett annat språk och sen översätts det till CSS. De här språken är ofta väldigt, väldigt lika CSS. Alltså de använder samma uppbyggnad. Men det finns massa tillägg i de här som till exempel variabler, typfunktioner och så vidare som man kan nyttja sig av. Det här är någonting man ser i väldigt många projekt. Så om ni ska in, om ni ska börja jobba med open source-projekt till exempel, så är det mycket, mycket möjligt att ni kommer att hitta då att ja, men här använder vi den här CSS-preprocessen. Då är inte tanken att ni går in och ändrar i CSS-filerna, utan ni måste gå in och ändra i de här filerna som sen genereras till CSS. Går ni in och ändrar direkt i CSS-filerna så kommer det där att skrivas över ändå. Så att ni måste in och ändra i källfilerna så att säga. Och därför ska vi introducera den här kursen lite kort. Här finns några poänger med att använda CSS preprocessors och bland annat så ni märker när ni skriver CSS att det växer fort. Alltså det blir ganska fort, ganska många rader av CSS-kod att underhålla. Och anledningen är ju ganska enkel, ni måste upprepa er hela tiden på flera olika ställen. Och mycket kod att underhålla blir också svår kod att underhålla, för ni måste komma ihåg att ändra på flera ställen. Så att använda en sån här CSS-preprocessor kommer att sänka antalet rader kod helt enkelt. Ni får skriva dry CSS, alltså icke-upprepande CSS. Ni slipper upprepningarna. Ni kan börja göra såna här saker som beräkningar i CSS. Okej, det finns viss stöd i nya moduler av CSS för beräkningar också, men det är inte heller så vitt spritt. Men med preprocessorn så kan ni göra beräkningar. Ni kan räkna ut bredder och höjder på kolumner och såna här saker. Använda aritmetiska operationer i CSS-koden. Ni får mycket bättre organisation på CSS-koden. Om jag ställer den här frågan får vi se vad ni svarar. Är det bra att ha många CSS-filer? Lurig fråga, eller? Någon säger nej. Är det någon som säger ja? Ja, det beror lite på olika saker. Generellt sett i webbläsaren så vill man sträva efter att få så få anrop till servern som möjligt. Om ni länkar in 25 CSS-filer på er sajt så kommer det att innebära 25 HTTP-anrop för att hämta hem de här 25 CSS-filerna. Och det vill ni inte, ni får en overhead. Sidan blir långsammare att ladda. Nu pratar vi normalfallet, det finns lösningar på det också. Men ur ett utvecklarperspektiv så är det snarare tvärtom. Ur ett utvecklarperspektiv så vill man egentligen ha många filer. Man vill ha liksom CSS-koden för en sak i en fil och CSS-koden för en annan sak i en annan fil så att vi delar upp det. Lite som ni börjar tänka med moduler i JavaScript. Alltså att funktionaliteten, jag vill dela upp det här i en funktionalitet som jag sen kan lyfta över i ett annat projekt. Så de där går lite stick i stäv. Vi vill ha få filer på klienten, optimalt bara en CSS-fil. Och vi vill ha många filer för utvecklarna att sitta och jobba i. Det är också en fördel när man är flera utvecklare. För nu har ni inte utvecklat så mycket tillsammans, men när ni utvecklar tillsammans och använder Git till exempel för versionshantering så är det inga problem så länge ni är och rör i olika filer. Problemet blir ju när ni börjar ändra i samma fil, då kommer ni att få såna här så kallade merge-konflikter som ni måste manuellt reda ut, att den som sist gjorde en ändring måste bestämma om det är min ändring eller den andras ändring som ska gälla och så här. Är man i olika filer får man inte de problemen när man sitter och utvecklar, så det är ofta en fördel också att ha många filer. Vad den här preprocessen gör är att vi kan ha många olika filer och sen byggs allting ihop till en. Så att vi kanske har 25 SAS-filer eller sådana här, SAS är ett exempel på en preprocessor. Vi säger att vi har 25 sådana filer, sen kan vi bygga ihop dem till en stor CSS-fil istället. Och göra lite annat där också, vi kan minifiera saker och ta bort kommentarer. Det finns ingen anledning att ha kommentarerna ut till webbläsaren, men det är jättebra att ha kommentarer när man sitter och kodar till exempel. Så att vi kan göra den typen av saker när det kommer till CSS-preprocessors. Vi kan använda något som heter mixins som är lite funktioner kan man säga. Vi kan använda oss av något som heter nestling. Vi kan nästla våra selektorer så att vi slipper skriva
NALI eller vad det kan tänkas vara flera gånger, så kan vi liksom nästla det här i olika scope på ungefär samma sätt som ni skriver funktioner i JavaScript. Och framförallt så kan vi använda variabler. Vi kan alltså skapa oss en variabel som heter main color. Och sen kan vi överallt där vi behöver använda den färgen så bara skriver vi main color istället för den aktuella färgen. Och så har vi bara sparat undan din variabel på precis samma sätt som ni jobbar med variabler i JavaScript. Jättefördel. Om vi ska titta på lite exempel så de populäraste preprocessorna idag är SAS och LESS. Vilken av dem ni använder lägger vi oss egentligen inte i om ni redan använder den. Är det någon som använder en preprocessor idag som ni är vana vid? Vi lägger oss inte i. Vi förordar SAS. Bara för att det är bundlat med Jekyll som ni kommer att använda som en statisk, så här static site generator som funkar på GitHub. Så det är egentligen därför vi förordar det spåret, för det är färdigt. Ni får jättegärna byta till någon annan, LESS, Stylus, och det finns många fler. Så att ni kan till och med skriva i regeln om ni är sugna på det. Tror jag inte ni hinner inom ramen för kursen dock. Men vi kommer att fokusera på SAS. Och de exemplen jag kommer att visa nu lite kort här, det är också SAS-exempel. Så vi ska titta på lite. Jag har försökt göra så här. Jag vill inte gå igenom SAS specifikt. Jag vill inte gå igenom något annat, någon annan preprocessor specifikt. Utan jag har tittat på de olika och så har jag försökt identifiera vad är det som ingår i de flesta. Och få ge lite exempel på vad man kan göra. Och de här exemplen jag visar det är från SAS då. Så att ni vet. Till exempel kan vi jobba med variabler. Här har vi det här fallet. Jag använder det här dollartecknet här uppe för att skapa en variabel som heter fontstack. Och jag talar om att den här fontstack-variabeln ska vara Helvetica och sans-serif som backup. Och sen kan jag nere i bodyn där jag vill ha en font någonstans så kan jag bara skriva dollartecken fontstack. Så kommer den att infogas där. Så jag slipper alltså hålla på och upprepa mig med de här fonterna överallt eller typsnitten överallt. Jag kan sätta en primary color och så kan jag sedan nyttja den också då. Om ni tittar här, så det här är min SAS-kod. Nu sa jag att det blev mindre kod, det ser inte riktigt ut så. Men inte i det här exemplet just, men på totalen blir det nog det. Här ser vi SAS-koden här uppe och här nere ser vi sedan den genererade koden. Så att när man har kört det här genom preprocessorn så trycker den ut det vi ser på nedre delen här. Så den ersätter helt enkelt bara, den skjuter in de här variablerna på sina positioner. För webbläsaren förstår inte det här. Skulle ni kasta det här till webbläsaren så skulle ni bara få en massa fel. För webbläsaren har inget stöd för SAS inbyggt utan webbläsarna stödjer CSS-standarden. Så SAS genererar CSS-standardkod så att säga. Nästling nämnde jag. Ni kan ju se på den övre. Känns ganska naturligt här att okej, vi skapar så att säga ett scope för nav. Och då talar vi om att allting som ligger här, alla selektorer som ligger inuti det här nav-blocket. Det blir ju alltså då ersatt när vi ser här nere till nav, mellanslag UL. Så att ta alla UL-taggar som ligger inuti nav, ta alla LI-taggar inuti nav, ta alla A-taggar inuti nav. Ganska naturligt sätt att skriva CSS-kod på. Och säkert sånt som ni kanske har suttit funderat på till och med. Finns det inte något bättre sätt att göra det här? För att ni blir en massa upprepningar överallt. Som programmerare gillar man inte upprepningar. Ni kanske gillar upprepningar nu, men ni kommer inte att göra det. någon gång kommer ni inte att gilla upprepningar. Mixins, det är det här som är nästintill, man kan jämföra med nästan med funktioner. Nu vet jag inte hur mycket ni har jobbat med de här webbläsarprefixen. De är lite på väg bort. De börjar slopas nu eller har slopats i Chrome till exempel. Men de används ganska frekvent fortfarande när man tittar i dokumentation och sådär. Men det är bara ett exempel för att visa vad man kan göra. Om man ska använda border radius till exempel och få kompatibilitet i lite äldre webbläsare så måste man använda sådana här prefix som talar om att bindestreck webkit, bindestreck Mozilla, Microsoft och så vidare. Medan den nya standarden är bara den nedre raden här, alltså border radius i en radius.
för att slippa generera och skriva det här varenda gång man ska ha en border radio, så kan man göra en så kallad mixin som ser ut på det här sättet. Att mixin, så vi döper till border radius och som tar en parameter, radius. Så det ser ut som en funktion i princip. Va? Sen kan vi anropa den som vi ser här nere att okej, boxen här då, klassen box ska ha en border radius. Då tar vi och gör en sån här include och border radius och så inom parentes så skriver vi vad border radius ska vara. Och sen fyller den på det här automatiskt så att vi slipper skriva detta varje gång. Här kan man ju givetvis nyttja till massvis med andra saker. Det kan ju vara som så att ni har liksom en uppsättning med regler ni ofta brukar göra tillsammans för att skapa någonting. Då kan ni ju ta in parametrar här och sen så skapa er uppsättning av CSS själv och så har ni ett snabbkommando för att slippa skriva det där på så många olika ställen. Så det kan vara ganska smidigt. Partials är det här med att ni kan läsa in många olika filer. I det här fallet så kan ni använda importdirektivet. Det här är det vanliga importdirektivet. Ni känner igen det kanske, eller? Från CSS. I CSS kan man ju skriva sådana här importdirektiv om man vill slå ihop flera CSS-filer. Nej, slå ihop i fel namn. Men tala om för webbläsaren att webbläsaren har läst in en CSS-fil. Sen hittar den ett sånt här importdirektiv. Då kommer den att gå ut och göra ett anrop och hämta även den CSS-filen och läsa in den. Men det blir fortfarande separata anrop. Det kan vi lösa i SAS genom att om vi bara skriver så här import CSS-file.css, då får vi samma funktionalitet som tidigare. Den gör alltså ingenting med det här. Vi kan titta här nere. Den där översta raden genererar den översta raden här nere. Alltså den talar bara om att hämta en viss CSS-fil. Men det där kommer göras från klienten. Om vi skriver så här import underscore reset istället, så eller underscore någonting, så kommer det att bli en sån här import som kommer kallas partials, tror jag. Just den här när man har ett underscore. Så då kommer den att gå in och titta i den där filen och expandera det här på den positionen. Så om ni har en reset CSS till exempel, där ni resetar alla webbläsare så ni utgår ifrån samma grund. Kan ni lägga det i underscore reset och sen läsa in den. Nu minns jag faktiskt inte, men det finns någon viss skillnad om man inleder med ett underscore eller inte. Och jag kommer inte ihåg vad det var, för det var så länge sedan jag jobbade med det. Men det finns en anledning till att jag har skrivit ett underscore här och inte på nästa rad i alla fall. Men det kan ni säkert hitta om ni vill veta skillnaden. Jag kommer inte ihåg det, tyvärr. Men det är partials. Fördel. Många filer för utvecklaren. Bara en fil i webbläsaren så småningom. Vilket är jättebra. Ni kan göra beräkningar. Här har vi något fall där jag vet inte vad jag gör. Jag beräknar ny bredd utifrån en tidigare maxbredd för att få någon procentsats där nere som till sist blir 31,25%. Det kan vara ganska skönt att göra, för då kan ni sätta den här typen av saker längst upp i er fil att okej, vi har någon bredd som är 960 pixlar. Och sen så beräknar ni allt utifrån 960 pixlar. Sen om ni får för er att göra en ändring, att jag vill att den här ska vara 1024 pixlar istället, så ändrar ni där uppe, då gör ju alla beräkningar om alla andra värden så att de följer efter procentuellt sett. Så det kan vara rätt så skönt att kunna göra sådana så att det inte blir allt för hårdkodat. Det är också säkert något ni känner igen när ni har suttit och kodat CSS, att det känns lite hårdkodning här och där, för man skriver lite siffror och lite procent och sådär, så känner man sig nöjd till exempel med. Alltså ramar kan ju vara en sån här sak till exempel, där man alltid sätter en pixel på ramarna kring objekt och sen ångrar man sig och bara oh shit, jag skulle haft den här lite större, så får man ändra på en massa saker. Typiskt grejer man kan lägga som variabler och sen göra beräkningar utifrån det. Man kanske vill ha halva rambredden eller något sånt här då. Finns det inga nackdelar? Är allt guld och gröna skogar när det kommer till de här teknikerna då? Nej, så är det inte. Och jag menar, vad ni än kommer att använda som utvecklare, så kommer ni att hitta folk som är negativa till det ni använder. Ni kan inte hitta någonting, tror jag, som alla utvecklare är överens om är bra. Vagrant kan ni börja söka på. Ni kommer hitta massvis med negativ kritik kring Vagrant. Ni kommer också hitta jättemycket bra. Så funkar det bara. Om vi tittar på lite nackdelar med CSS preprocessors, så för det första är något som alltid kommer upp är att det är svårare att debugga koden.
Ni kan ju själv tänka er om ni har använt sådana här partitions, ni har 25 filer och sen bakas detta ihop i en stor fil i webbläsaren. Så ska ni debugga. Så går ni in i webbläsaren och tittar så bara, åh det är fel på rad 69 här. Fast rad 69 i den genererade koden är ju inte samma som ni har i någon av era. Ni vet ju knappt vilken fil det är, kanske, som det här felet kommer ifrån. Det går att lösa, jag återkommer till det. Men out of the box så är det ett problem som man kan identifiera. Vi får en högre komplexitet. Ni som utvecklare måste känna till ytterligare ett verktyg. Ni måste kunna SAS, ni måste förstå hur det fungerar. De flesta i branschen har bra koll på CSS. Om det så är en designer eller utvecklare så kan man i alla fall grunderna i CSS. För det återkommer liksom överallt. Men det är inte alla som kan SAS. Så det ökar komplexiteten. Ni måste ha någon form av setup kring det här. Ni måste ha ett byggprocess. Så att när ni sparar er SAS-fil så måste den så att säga kompileras till CSS-kod. Det måste ni sätta upp och få funka. Det är mer komplexitet där med. Byggtiderna ökar. Allt eftersom ni lägger på sådana här verktyg. Och ni kommer att lägga på många verktyg. Bara i den här kursen kommer vi lägga på fler verktyg när det kommer till JavaScript till exempel. Till sist kanske det blir som så att när ni trycker spara på en fil så är det så många byggprocesser som du ska köra igång så att det tar en 5-6 sekunder för att bara bygga själva projektet så att ni kan debugga det igen. Där kan man börja få problem till sist att det går långsamt att bygga och då måste man se över liksom, behöver den bygga om allt varenda gång eller kan vi dela upp det här på något sätt. Det finns, jag vet inte om det är ett problem, men det diskuteras de här genererade filerna. Jag menar, SAS-filerna är ju källkodsfilerna nu som genererar CSS. Ska man distribuera CSS-filerna i versionshanteringen? Ska de upp på GitHub? Vad tror ni? Vad tycker ni? Ska de genererade filerna ligga på GitHub? Eller ska bara källan ligga på GitHub? Det kan vara osäkra för det är alla andra också. Det finns nog två skolor där också. Att vissa tycker att ja, men det är lika bra att skicka upp CSS-filerna. För då har man liksom färdigt HTML och CSS-paket. Man bara kan dra igång på sin klient utan att behöva bygga någonting. Medan andra kan tycka att nej, det är bara källkod som ska ligga där. Inte genererade filer. Det finns lite olika synsätt på det där med. Jag vill bara nämna det här med source mapping. Jag sa det här med radnummer kan bli fel. Det finns något som heter source maps som löser det här. Och det är helt enkelt en fil eller ett direktiv här som om ni tittar ner i koden här. I den genererade koden så skriver CSS preprocessorn in en liten kommentar. När webbläsaren ser den kommentaren så kommer webbläsaren förstå, aha, den här koden är genererad utifrån en SAS-fil. Då kommer den att följa den här URL:en som kommer med här och anropa servern och be servern skicka upp SAS-filerna också till webbläsaren. Så att när ni felsöker och debuggar i webbläsaren så får ni faktiskt se att det var på rad 8 i reset.css som det gick fel. Inte i den här genererade koden. Så det är alltså ett sätt under utveckling att kunna jobba och slippa problemet på förra sliden egentligen. Det här blir extremt aktuellt när vi kommer till JavaScript här om någon vecka. För där kommer ni att få samma problem nämligen. Och då måste vi använda source maps för att kunna debugga på ett vettigt sätt. Så då kommer vi titta mer på det. Men i praktiken så är det som så att den här source mappen, en .map-fil, ni behöver inte skapa den. Den skapas av verktyget. Men alla de här bokstavskombinationerna här, de talar om vilka rader som vill motsvara varandra i de olika filerna. Och ge det till webbläsaren på ett standardiserat sätt. Jag vill bara tala om att det här finns. Så att när ni sitter nu och om ni sitter och kliar ett hår och inte förstår hur ni ska debugga. Kolla upp det här med source mapping för det underlättar jättemycket. Bra! Temporärt nere. Nej, jag är i fel. Det var jag rädd. Det var 021 idag måste. Jag är i fel kanal. Det finns ju en hel del språk för preprocessing av CSS, SAS, LESS och så vidare. Är det något som är standard? Nej, jag skulle vilja säga att SAS och LESS är de som jag tycker man stöter på hela tiden. Så jag skulle inte säga att något är standard, men just SAS tycker jag man ser rätt så mycket LESS också. Okej, då ska vi också titta på det här med static site generators.
Det här är lite samma tänk, fast för HTML. Nu när ni har suttit och kodat HTML och börjat tänka, så märker ni att det här är ju inte riktigt optimalt. Så bara, nu har jag suttit och gjort en meny på min indexsida. Och så har jag suttit och gjort samma, eller kopierat otroligtvis. Jag har kopierat den här menyn till nästa sida och nästa sida och nästa sida. Känner ni igen det? När man jobbar med statisk HTML så blir det ju lätt. Jag menar, ni vill ha samma, jag tror till och med Rune har pratat om det här kanske, att ni ska ju ha en sajten ska ju se ungefär likadan ut när ni går mellan sidorna. Ni vill inte ha liksom helt olika utseende på alla sidor. Det betyder att ni måste kopiera stora delar av sidan. Och det nästan det enda ni ändrar är innehållet i mitten och eventuellt i någon sidebar. Varför ska vi då hålla på och duplicera innehållet? Det är ju helt vansinne. Det är lite samma som i CSS, va? Att ni vill inte upprepa er. Och därför har man de här static site generators som genererar statiska sidor, men ger oss verktygen att slippa upprepa oss till exempel. De här är grymma för de här typerna av bara statiska enkla sidor. Sådana här one page sajter har ju blivit ganska populära. Alltså att man går in på en sida och sen så klickar man på menyn, så bara scrollar man ner och så scrollar man ner. Liksom. Väldigt, väldigt populärt för många mindre företag och sådär, bara ha en sida. Liksom. Det är ofta den här typen av teknik, att man har statisk sidgenererare som fixar det här. Vad den gör är, nu ska jag försöka mig på att rita, hur ska det gå? Vi har inte riktigt fått igång vår Wacom riktigt ännu här, men vi förhoppningsvis snart. Vi ska se här om vi får någon fin ritrita. Jag använder Paint, hörde ni? Kommer ni ihåg den klassiken? Om vi tittar på ena sidan så har vi här en massa filer. Det här är template-filer. Det här kan vara någon header. Ja, jag kan knappt skriva head. Ja, där också. Det här är någon MD-fil. Pennan funkar inte så jag måste rita med fingret. Vi har någon, vad kan vi tänkas? Bottom. Foto borde den heta. Foto eller vad det kanske är. Alltså vi har en massa HTML-filer som ligger på ena sidan. I slutändan det vi vill ha är ju troligtvis index. Shit vad det var svårt att skriva. Index.html vill ni ha på andra sidan. Men ni vill inte sitta och bara utveckla index.html. Ni vill sitta uppdelat. Ni vill ha en toppbar, ni vill ha en footer, ni vill ha en menu, ni vill ha bloggposterna vill ni kanske inte ens ha i HTML-format. Ni vill ha dem i något annat textformat. Till exempel om ni har en blogg eller nyheterna på den här sidan. Vad som händer det är att vi kör den igenom den här static site generatorn. Den tar alla de här filerna, bump, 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 och trycker ut en index.html. Så vi får återigen här i mitten så har vi ett så kallat byggsteg. Så att när ni har gjort en förändring så måste ni genomföra ett byggsteg som skapar en indexsida till exempel. Statisk HTML-sida, men bygger ihop allting. Då ser ni ju direkt fördelar och nackdelar med det här. Ja, det kräver ju någon form av byggsteg här, va? Alltså, så fort ni har förändring, då är det bara att bygga om och så publicerar man den nya sajten. Det här är alltså inte till för sajter där man har massa dynamiskt innehåll, att vi har en databas i bakgrunden som hämtar produkter och sådana här saker. Nej, här har ni skrivit produkterna i filer liksom, och sen så byggs de ihop. Men det är mycket möjligt att ni har tre produkter. Liksom. Det finns ingen anledning att ni ska ha en databas för tre produkter som ni i ett företag säljer. Visst, är ni återförsäljare, ska ni bygga ICAs matkassesystem, då funkar inte det här. Men för liksom det här mer presentationsstyrket av sidor så fungerar det här jättebra. Fördelar då med att använda det här. För det första, statiska sidor är väldigt, väldigt snabba och klara av att hantera många anrop traditionellt sett. En sajt som har databaser, det är mycket som händer på en sån. Det handlar mycket om cachning, det är sånt vi kommer att titta på senare. Men ni har databaser som ska anropas, det ska generera saker överallt och så ska det här tryckas upp till klienten så småningom. Det tar tid. De kan bli sega. Kommer det mycket anrop så är det stor risk att de går ner. Ni har säkert varit med och kollat på sajter där liksom Aftonbladet på första sidan skriver: åh, kolla den här sajten, kan ni gå in och kolla hur mycket rikare ni blir nästa år. Och så gör alla det på
på en och samma gång och så sänks den där sajten för den, har liksom, den är liksom inte dimensionerad för att klara de lasterna. Om ni sätter upp ett Kickstarter-projekt till exempel och söker pengar och så skriver The Verge om ert Kickstarter-projekt. Det enda ni inte vill ska hända då det är att er sajt går ner. För i just det tillfället, om det någon gång er sajt ska fungera så är det då. Då kan det vara rätt skönt att ha den här typen av statiska sidor som kan ligga på ett, liksom, ett ställe som skalar väldigt väl. För det är lätt att skala de här applikationerna, man behöver inte göra speciellt mycket. När man jobbar med det här så är det ofta versionshanterat material. Alltså vi jobbar i Git som ni kommer att se så att ni får versionshantering på allt material ni skapar på köpet. Vi får väldigt hög säkerhet på statiska sajter i allmänhet. Jag menar, tittar ni på attacker och hur de går till så handlar det om att man kommer över databasuppgifter på olika sätt. Man hackar sig in via attackvektorer som ofta är kod på något sätt. Det kan vara JavaScript-kod i webbläsaren. Det kan också vara att man har backend-system med API som inte är uppsäkrade och så vidare. Att hacka en statisk HTML-sida. Visst, man kan hacka systemet som den ligger på för att presentera en annan sida. Men själva sidan finns det liksom ingenting att hacka på så. Utan det finns liksom inga attackvektorer överhuvudtaget. Så att det blir väldigt, väldigt säker sida. Behöver inga databaser till exempel. Ni behöver bara en enkel webbserver för att publicera det här. Ni kan sätta upp en egen hemma på en Raspberry Pi om ni vill. Den kommer troligtvis inte att klara de lasterna som jag pratade om när The Verge skickar någon till er. Men ni kan också publicera det här på Amazon eller bara ha det på GitHub och låta GitHub sköta presentationen. Då har ni ett väldigt billigt, läs gratis webbhotell för som ni kan köra sajten på. Klara trafik som jag sa med skalning och cachning och så vidare. Så det är väldigt tacksamt för den här typen av applikationer. Vad finns det då för typer av sådana här static site generators? Ja, Jekyll är väldigt populär och det är den vi kommer använda i kursen. Och den stora anledningen till att vi använder Jekyll är att den GitHub har stöd för att drifta Jekyll och bygga Jekyll. Så att bara det att vi använder GitHub och trycker upp det till GitHub så löser den hela byggprocessen om vi vill. Nu ska ni ha en lokal byggprocess ändå i Vagrant, men man kan låta GitHub sköta allting i det fallet. Det finns andra, Octopress, någon som känner igen Gitbook som jag fick en fråga på innan. Va? Alltså det systemet som användes i förra kursen är alltså en sån här static site generator. Så när Mats sitter och ändrar saker så byggs det här om och så publiceras det i det här bokformatet. Och ibland så hade vi problem för att byggprocessen drog ut några minuter på tiden och vi kunde inte se uppdateringar och sådär. Det är sånt som kan hända. Middleman, Hugo, det finns massvis med sådana här static site generators. Jättemånga. Många fler än det finns CSS preprocessors. Så det är bara att dyka ner i vad man vill. Men i kursen så väljer vi Jekyll. Det är en bra representation. Jag säger inte att det är den bästa, men den funkar för kursens syfte. Här har vi lite exempel på vad man kan göra med SSGs. Partitions includes, det kan man nästan lista ut vad det är, va? Alltså vi kan inkludera och slå ihop flera olika sidor. Header, footer och så vidare. Ni som har kanske kodat lite POP känner ju igen det här väldigt, väldigt väl. I alla fall när jag höll på med POP så höll man mycket på med includes för att bygga upp sajter på det här sättet. Vi kan jobba med layouter, att vi kan ha olika layouter för olika sidor. Vi har en blogglayout och sen kan vi ha en produktlayout och så kan man fylla de här med innehåll. Vi kan också använda templates, färdiga templates som man kan ladda ner där man får liksom i princip en hel sajt som ett färdigt förslag med grafik och allting och så kan man modifiera den. Det finns sådana att köpa såklart, men det finns också gratisvarianter. Gratisvarianterna kan man ju räkna med att man kanske inte är unik med dem man använder, men det kan man i alla fall. Och kanske det jag tycker är bland det bästa här, och det är att man har markdown support, MD support. Känner ni till markdown, MD? Ingen som har talat om det? I GitHub readmin MD. I GitHub readmin är en MD. Så att ni har definitivt använt det. Allt material ni har sett på våra kurshemsidor, allt material i Gitbook, allt material som vi producerar är MD-format på. Ett jätteenkelt format som enkelt kan översättas till HTML, men det kan också översättas till PDF eller vad man vill. Det är ett väldigt tacksamt format. Det är väldigt enkelt att skriva. Man slipper sitta och strula med en editor som
råkar göra en rubrik av stycket under och man bara sitter och svär och de här bullet points blir aldrig där man vill och sådär. Det slipper man i MD för det är så fruktansvärt enkelt format. Det gör att man kan skriva sina bloggposter sådär i MD-formatet. Så eftersom det finns stöd för MD så läses de in och översättes till HTML. Och det kan ni ju se om ni tittar. Går ni på GitHub och tittar på materialet till en kurs så får ni ju en presentation på GitHub som är rätt snygg och prydlig. Sen kan ni titta på samma material på CoursePress. Det är precis samma bakgrund men de har genererats på olika sätt. Med olika typsnitt och så vidare. Kan man ju läsa där man tycker det passar bäst. Ni kan ju till och med skriva ett eget system för att presentera kursmaterialet i era kurser om ni vill det. Om ni inte gillar fonter och vad det kan tänkas vara. Bara för att visa. Det här är inget ni ska bara sitta och lära er nu. Det här är bara för att visa vad, såklart, vad man kan göra. Includes. Det känns ganska självklart när man ser det, va? Jag har HTML-dokumentet. Så väljer jag innan bodyn och gör en include på head.html och då förstår ni vad som finns i head.html. Ja, det är title och länka in CSS och så vidare. I bodyn har jag gjort en include på header.html för att ha första delen på sidan. Någon div med lite rubrik och annat. Och jag har en footer också. Och så där skulle jag kunna fortsätta om jag vill. De här partitions som man lägger man i en speciell katalog som heter underscore includes. Så att när ni skapar ett första Jekyll-projekt så kommer ni att få en sån katalog som heter Include. Så det är där ni lägger de här partitions som man kallar dem, eller delarna. Templates. Det är ofta som så att ni behöver upprepa er. Alltså ni behöver visa, presentera fyra nyheter. Då kan ni nyttja for-loopar på det här sättet. For posts in site.posts. Det här kommer alltså leta efter poster. Det här är en speciell, man döper de här på ett speciellt sätt när man lägger dem i filsystemet så kommer den automatiskt att hitta dem och loopa ut dem och skriva ut dess titel och lite sådana här saker. Jag går inte in i detalj på det men jag vill bara visa att man kan göra den här typen av saker utifrån, att generera utifrån en lista till exempel. Det här använder då en template engine eller en, nu har ju inte ni jobbat med den beryktade uppgift 2 från förra året i 021, ni fick ju en egen beryktad uppgift 2 i den här kursen, men förra året så jobbade de med en template engine som hette Jade, som nu heter Dog, nej något sånt där, Woof, nej Dog tror jag. Och det är den, dess uppgift att de här double brackets, små svingarna där, det är template engine som översätter det här och läser in och matchar de här sakerna. Och där kan man använda olika templates engines, men default i Jekyll är Liquid och det är väl den ni kommer att använda också. Det är den ni får med så ni behöver inte tänka så mycket på det. Markdown då som jag tycker om och som jag tycker ni ska lära er för att ni kommer att ha så stor nytta av det. Det är jätteenkelt. Det är nog det lättaste ni har att lära er i utbildningen om ni vill lära er det här. Ni kan ju titta på det översta exemplet. För att skriva en rubrik skriver man två hashtecken för en rubrik 2. Vill ni ha en rubrik 1, alltså nivå 1, skriver ni ett hashtecken. Tredje nivån, tre hashtecken. Så rubriker med hashtecken först. Vill ni ha en sorterad lista så skriver ni 1 punkt, 2 punkt, 3 punkt. Det är nästan så man gör i bara anteckningar om man ska skriva ner någonting snabbt. Vill ni ha sån här bullet list så sätter ni stjärnor. Jag tror det går med dash, hyphen, svenska ordet är bindestreck också om man skulle vilja. Så väldigt, väldigt enkelt. Det där översätts ju till det där. Det där är inte så enkelt. Ni tycker inte det är så svårt nu för nu har ni läst en kurs i HTML och CSS. Men ni drar er alltid lite när ni ska få ska jag en lista så bara OL och så ska man skriva LIS-element och så. Det här är så mycket enklare. Det är samma när ni ska göra länkar till exempel så skriver ni bara URL:en inom parentes och så två fyrkantsparenteser före länken. Och vad ni vill att det ska stå i länken så slipper ni hålla på med AHRF och hela allt. Sen genereras det där bara ut till det här då. Så MD är absolut, börja skriva readme-filer, titta i våra readme-filer i era Git-repon. Ni kommer ha jättenytta av det. Jag personligen skriver all dokumentation i MD numera. Jag skriver ingenting i något annat format utan det är bara MD rakt överlag.
Sitter jag på ett styrelsemöte och ska skriva protokoll, då kastar jag bara upp en editor och så skriver jag det i Sublime eller Atom eller vad som är närmast och så bara skriver jag MD-formatet. Det är jätteskönt. Ja, även när jag skriver, alltså när jag ska författa texter, projektbeskrivningar, söka pengar, whatever. Det är så himla skönt att sitta och skriva i MD, för man behöver inte hålla på och trixa med liksom formateringen. Utan det är bara så himla rakt på sak, man bara fokuserar på innehållet. Det finns jättemånga sköna MD-editorer också som hjälper en att fokusera. Så att, ja, MD är ett bra format, rent helt enkelt. Och det som är bra, det är nästan som, nu har vi inte pratat om det, kom jag på ännu. Vi kommer att prata om JSON-formatet. Ni har ju kikat lite på det. Har säkert inga goda erfarenheter för att alla bara satt och undrade vad det där var i uppgift 2. Va? Men ni kommer att upptäcka att JSON-formatet är ett väldigt, väldigt enkelt dataformat. Det är enklare än allt annat som finns i den här världen, XML och vad det må vara. MD är liksom lite motsvarigheten. Man har bara tagit vad finns i de flesta ordbehandlare och överallt. Ja, men det är de här grejerna. Man har rubriker, man har länkar, man har listor och så vidare. Så har man gjort ett format kring det. Och det gör ju att det här skalar väldigt bra. Vi kan lyfta in det här i PDF eller i Word eller vad vi vill och så fortsätta använda det där. Ja, det var ett brandtal kring MD. Det var inte det skulle handla om. Nackdelar med Static Site Generators. Ja, det är statiskt innehåll. Det här passar inte för allt. Det är så att ni kan bygga alla era webbapplikationer med statiska sidor. Det passar för visst antal sidor. Det passar för de här som har statiskt innehåll som bara ska ligga uppe år efter år och snurra utan att ni behöver ha ont i huvudet för att fundera på om ni har uppdaterat efter senaste säkerhetsläckan i WordPress eller vad det kan tänkas vara. Ni bara lägger upp det och sen ligger det där. Hade ni lagt upp en HTML-fil 1995 så hade den HTML-filen gått att titta på än idag. Hade ni lagt upp en PHP-applikation 1995 på ett webbhotell så hade ni nog fått kämpa lite med att få igång den där och underhålla den under vägen. Men HTML och CSS, det är så beständigt så att så länge ni håller er till det så är det inga problem. Ni kan ju inte göra sådana här saker som att ha ett admin-gränssnitt där en användare, om ni har en kund, så måste ju kunden kunna committa till GitHub. Det är kanske inte alla som kan, men ni kommer ju se fördelarna, för ni kan sitta och underhålla er sajt i samma verktyg som ni sitter och kodar. Det är bara byta till en annan katalog och så uppdaterar ni MD-filen, spara, gör en git commit, push, klart, allting är uppe och så kan ni bara fortsätta. Ni behöver inte gå in i webbläsaren överhuvudtaget. Ni behöver inte släppa tangentbordet, ni kan sitta i konsolen liksom hela vägen om ni vill. Jätteskönt. Återigen. Gentemot att skriva HTML och CSS, mer komplexitet, ni måste kunna en sån här generator, ni måste bygga och så vidare. Ni behöver mer verktyg installerade. Det blir lite mer jobb. Det här är bara en kort getting started guide, jag ska inte gå igenom den, men kort och gott, det ni behöver göra är att installera Jekyll. Ni behöver skapa en ny sajt, Jekyll New MyBlog. Ni går in och editerar partitions, HTML och så vidare. Och sen bygger ni, och det är det sista steget här, ni bygger den här sajten med Jekyll Serve. Och då kommer den att bygga den här och sen så är den färdig. Då får ni en underscore site-katalog och i site-katalogen ligger det HTML och CSS. Har ni SAS och sådär så kommer ni att se att det här tar hand om det också och bygger SAS-filer till CSS. Sen kan ni testa det här resultatet. Den öppnar när ni kör den här Jekyll Serve så startar den en liten webbserver på er dator och sen kan ni gå in på localhost :4000 och titta på er sajt. Så ligger den där. Allt det här kommer ni att göra inuti Vagrant och vi har förberett en maskin för det. Och där finns ganska tydliga instruktioner hur ni gör detta. Så den första uppgiften, examinationsuppgiften i kursen blir att ni ska skapa en sån här static site. Se det som en presentationssida för er. Om ni inte ännu har det, gör ett CV för er som ni lägger på er GitHub. Nu drog den igång. Det är fantastiskt. Jag stänger av den lite tag för nu är det så himla kort tid kvar här. Så blir det lite tyst. Så att ni har en sida för er där ni kan samla era projekt. Och vi har inte sagt det med GitHub. Nu har ni börjat nyttja GitHub. För er som vill vara i den här branschen, GitHub kommer att vara ett extremt viktigt reklamfönster för er. Väldigt många arbetsgivare kommer att gå in och leta på er på GitHub och se liksom
Bidrar ni några open source-projekt? Vad gör ni egentligen? Många får jobb via sina GitHub-repon. Så att börja redan nu och tänka på att lägga upp projekt på GitHub. Här, slutprojektet ni gör i den här kursen. Perfekt projekt att lägga på GitHub. Det är liksom bara att lägga upp det där. Det är perfekt för att visa upp vad ni har jobbat med, vad ni kan. Att liksom nyttja det. Och den här sajten kan vara en startsida för det om ni vill. Ni har en landningssida där ni presenterar er och vad ni vill göra. Ni får göra något helt bogus också om ni vill som inte har mer att göra. Jag lägger mig inte. Jag bara säger att det är en bra chans om ni vill göra det. Jag har ett krav här. Besökare ska kunna kommentera på era poster. Ni ska ha bloggposter eller nyheter eller någonting. Ska besökare kunna kommentera på dem? Det låter ju inte riktigt rätt. För jag sa ju precis att det går inte att ha dynamiskt innehåll, va? Det är bara statiskt innehåll. Hur kan vi få till kommentarer? Nej, tanken är här att ni använder Discord till exempel. Så att ni kopplar Discord till era bloggposter. Så att varje bloggpost eller nyhet får ni eget Discord-flöde. Då får ni titta på vad det är också om ni inte har gjort det ännu. Och se hur man kan integrera det. Ett väldigt enkelt sätt. Det är inte mycket jobb, men det kan vara kul att se att det går att göra i alla fall. Ni ska använda Open Graph för att enkelt kunna dela de här sidorna. Open Graph kommer från Facebook från början. Att ni har säkert sett det. När man delar en artikel på Facebook så får man ju ofta en snygg bild. Och så får man en text som passar. Som liksom Facebooks förhandsvisning gör. Det gör också Slack, Twitter, egentligen alla sociala nätverk. Nyttjar det här idag och det är det här Open Graph man nyttjar. Ni taggar upp ert innehåll på ett speciellt sätt i headern. Har ni tittat på det här förresten i Runes kurs? Nej. Ni taggar upp ett innehåll på ett speciellt sätt så kommer det gå bra att dela. Det är inte som så att det här automatiskt delar någonting eller att ni får en dela-knapp eller något sånt där. Men om ni tar er länk, copy-pastar den, klistrar in den i Facebook till exempel, ni behöver inte ens posta det, kommer ni se att ni får en förhandsvisning av hur det här kommer att se ut. Så det är ett lätt sätt att testa det på. Det är ju mest, ni har ju säkert varit med om det, att ni försöker dela en länk. Och så bilden blir någon sån här reklambanner som ligger längst ner som inte har någonting med länken att göra. Och så får man försöka ta bort bilden eller göra något sånt här. Det här är liksom innehållsansvarigas sätt att ta kontroll över delningen. Sen använder vi Vagrant på grund av de anledningarna som jag sa egentligen här tidigare. Ni har redan nu boilerplaten för den här uppgiften finns här, men det här står beskrivet på kursens webbplats. Så tittar vi det absolut sista vi ska göra. Backar vi tillbaka till kursens webbplats, som vi inte gör där. Nu går den långa vägen idag då. Så har vi examinationsuppgift 1. Den börjar egentligen från början. Deadline är den 18.11, så då vet ni vad ni har att jobba mot. Klockan 12. Ni klonar ner ett repo. Om ni ännu inte har ett repo så kan ni ju skapa ett tomt repo bara. Och sen slå ihop de här när ni väl får ett repo. Vi genererar dem i mitten på veckan. Och ni drar ner den här boilerplaten med en enkel git pull. Och sen följer ni instruktionerna som finns i den boilerplaten för hur ni kommer igång. Och det är ganska rakt på sak. Det är inte så många steg ni behöver göra. Och sen är ni up and running och så kan ni börja koda. Och Jan har också spelat in ett demo för hur det här går till så att ni lätt kommer igång. Det är egentligen det första ni ska göra i kursen. Börja inte titta på de här exercises ännu för de presenterar jag när det blir dags. Alltså de här JavaScript kommer först nästa vecka. Så fokusera bara egentligen på SSG. Läsa på om det. Testa på det. Och börja med assignment 1. Det är egentligen det. Har ni några frågor? Tyst. Ni är trötta. Syret försvann när vi stängde. Ja, jag ska kolla upp det där med ventilationen. Så får vi se vad det kan vara. Okej, tack för idag.